Så om jag hade valt det andra alternativet ut... Nej! Nej! Kolla! Vad hände? Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Karven. Och idag så ska vi äntligen återigen lira Assassin's Creed Valhalla. Alltså kolla bara hur vackert det här spelet är. Kolla här, kolla här. Och det här är inte ens, det här är inte ens en av de fina ställena, om man säger så. Och så, alltså det här är nice. Jag vet inte om ni vet det, men i det här spelet har vi något som heter Photo Mode. Och det är, alltså Photo Mode är, det är the shit kan jag säga. Jag har tagit många bilder. Vill du se några bilder jag brukar ta så här? Jag brukar ta bilder när jag lirar på kvällen och så här. Så brukar jag lägga ut dem på Instagram och Snapchat. Så följ mig jättegärna på Snap och Karven på Snapchat och Karven Official på Instagram. Om ni vill se några av mina bilder. Jag brukar lägga upp på min story och så där. Och så, tänk, här har jag en bild till exempel. Hallå, kan jag få se den? Okej, okay, ja, okay, det är server-error här nu bara för det. Okej, okay, skitsamma. Som ni kanske ser så är vi inte längre i Norge. Det är inte längre snö, det är inte längre kallt. Det är så att vi har tagit oss hela vägen till England faktiskt. Och jag vill inte säga för mycket, jag vill inte berätta varför vi är i England. Men vi har tagit oss till England. För att, alltså säga, jag vill inte spoila storyn. Men vi är i England av olika orsaker och nu fortsätter storyn här. Och det vi ska göra idag är att raida. Alltså vi ska, ni vet, vikingar åkte ju runt och plundrade olika byar, kloster, allt vad den heter. Och då delvis i England då. Så det vi ska göra idag är att plundra i England. Och det, alltså det är så coolt. Det är en av de så här nya coola grejerna med AC Valhalla, att man kan göra just det då. Alltså varför blir jag error när jag försöker kolla på mina bilder? Ah, ja. Som sagt, Karven Official eller Snap.Karven om ni vill lägga till mig. Kolla här då, kolla. Jag har en liten katt. Jag har inte sett att jag har, jag vet att jag har den, men jag har inte sett den ombord liksom. Åh, cute kitten. För det var någonting med att ha en katt ombord på sitt skepp betyder tur. Det var någonting sånt också. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt så här. Någonting sånt var det. Men hörni, vill ni se mer Assassin's Creed vad det är på min YouTube-kanal, så klicka jättegärna på den där tummen upp redan nu. För alltså, det här spelet, det är svårt att slå det här spelet just nu tycker jag. Det här spelet, det, alltså som ni ser, det är sjukt snyggt. Det är jättebra optimerat, det flyter på hur bra som helst. Och jag har liksom högre grafikinställningar här än vad jag har i Watch Dogs Legion. Och det flyter på mycket bättre. Förstår det? Det flyter på bättre och det ser snyggare ut fast jag har lägre grafikinställningar. Så det är så här, det är win-win situation på alla sätt och vis. Och det här är också coolt. När det kommer en bro i vägen så sänker de seglet och så måste man lägga ner hela segelpinnen så där. Det heter säkert så också. Det heter säkert segelpinne. Det är så jäkla coolt alltså. Ah, alltså har inte ni testat Valhalla än så gör det. Nej, okej, jag får inte ha segel upp här. Okej, jag tror vi snart är framme här där vi ska raida. Oh yeah. Och när man åker på, i den här båten, då kan man välja att lyssna på historier och sånt. Okej, okay, nu är vi framme. Nu startar raiden, hörni. Alltså det här är så coolt. Oj, nu fastnar jag bara för det. Alltså är ni historieintresserade? Eller ni behöver inte ens vara det. Alltså har ni en, alltså alltså jag vet inte så här. Om man är historieintresserad och vill ha mer historia i sitt liv, då är Assassin's Creed Valhalla så sjukt bra. Sen hur mycket som faktiskt stämmer i verkligheten vet ju inte jag riktigt. Alltså det är inga soldater. Jo, här är soldater. Alltså det här är så snyggt. Nu sitter jag lite i vägen för HP och sådana här saker, men det gör inte så mycket tror jag. Oh! Och där, ja, jag har ju fått en ability så att det går i slow motion när jag dodgar fienden. Alltså jag tycker, alltså, kolla här då. Alltså det är så, det här spelet är så brutalt och jag älskar det. Ja, hej då huvudet. Aj, aj, aj. Demonetized. Alltså jag kan sitta, alltså jag spelar det här varenda kväll just nu. Oj, nu. Jag måste släppa ut personen ju. Uah!
Dö! Ja! Oh. Och alltså det man gör i de här raidsen är ju att plundra. Alltså man plundrar ju liksom folk. Ja, ah, till sin lilla by. Så man får liksom saker och så här. Och när du fått de här sakerna, då kan du förbättra din egen by. Så det är ju faktiskt jävligt nice. Du tar andra saker för dig själv. Det är precis som i verkligheten. Det är det som är, det är det som är skattesystemet i Sverige, vet ni. Jag skojar om det var någon som inte förstod det. Oh! Och det är så här, det finns olika typer av fiender också. Kolla det här då. Alltså det är så coolt. Så de här fienderna är liksom snabba med enkla vapen. Och så finns det fiender som är så här tunga soldater. Och så finns det bossar och ja, ja, ni ser ju själva. Alltså jag begriper inte. Ni som har lite koll på min YouTube-kanal vet ju att jag alltid har varit ett fan av Assassin's Creed. Men det här överträffar liksom allt som har varit innan. Du! Det där är ju fiender! Eller? Ja, jag kommer. Ja, jag vet inte tusan, jag hjälpte några som inte var på min sida i alla fall. Där, raw materials fick vi nu. Wealth collected. Du var blå, bra. Där fick vi raw material supplies. Ja, precis. Och det är det, raw material och supplies man använder när man förbättrar sin by då. Man kan göra, alltså man, nu igår kväll när jag spelade, då fick jag så att, åh nej. Igår kväll, ja ni ser, han har ju spjut. Igår kväll när jag spelade, då fick jag så att, så att vi har en liten jägarhydda typ. Där jag kan sälja sånt jag jagat. Åh! Kolla den här då. Alltså jag älskar det där. Den där ska man använda när man är nära någon kant så här, så fina ramlar ner. Det här är liksom ability som jag låst upp genom att hitta saker i världen och sånt här. Åh, oh, jag älskar det spelet. Hej. Du såg ju hur det gick med din kompis va? Ja, exakt samma hände med dig. Sorry, not sorry. Oj, rip. What the hell? It's raining men. Hallå? Ja, jag trodde du högg mot mig först. Kolla, här hittar vi en ny ability också. Jag ska ta den här först också. Åh, 15 silver, det är ni. Vad fick vi då? Ability upgrade, Mark of Death. Ja, det var en upgrade. Ja, det är första gången jag får en uppdatering till den jag redan har. Det här är ju... Ja, precis. Det här är, så här, typ som McCree's ulti i Overwatch. Som man liksom låser på fienderna. Eller liksom lockar på fienderna. Och sen släpper och då träffar du jättemånga samtidigt och sådana saker. Här innan har vi inte varit. Så det där var... Jag hade det redan där, men jag fick en uppdaterad variant av den. Så jag vet inte om man kanske gör mer damage eller att det går snabbare eller någonting. Jag vet inte. Det är som sagt första gången jag får en uppdatering. Ja, hej, hej. What's going on? I don't know, dude. Fick vi supplies och silver. Och här i ligger nog mer grejer. Igår när jag gjorde det här, när jag stod och puttade på den sista så här. Alltså det tog nästan en hel minut innan någon kom och hjälpte mig. För det kom soldater som skulle hjälpa mig. Sen gick de ändå. De bara lämnade mig. Jag vet inte varför, det blev någon bugg. Hallå, får jag gå ut här? Ja, det fick jag. Okej, nu har vi plundrat klart här. Ska jag hjälpa dig också? Så det vi ska göra nu är att gå tillbaka till våran lilla båt. Alltså det här är så coolt. Jag vet också att man ska kunna göra... Oj, man ska kunna göra liknande grejer på typ fort också. Hur det funkar vet jag inte exakt. Men jag har sett det i trailers och sånt där. Jag har inte kommit så långt. Men det ser jag verkligen fram emot. För att om att raida... Om raiding är så här coolt. Då vill man ju väldigt gärna veta hur coolt det är att... ja, men alltså att attackera fort också. Alltså har ni tänkt köpa det här spelet så finns det till PlayStation, det finns till Xbox och det finns till PC. Det finns också till Stadia tror jag. Om det är någon av er som har en Stadia. Jag
aldrig hört om någon som har det, men det är säkert någon som har det. Och då är det Xbox Series X, Xbox One, Xbox Series S, PlayStation 4, PlayStation 5. Alltså, att jag kan de där i huvudet, det är fan imponerande. Okej, alltså ni ser, jag har upptäckt ganska mycket av kartan, men jag har liksom inte... Här har jag gjort ganska mycket. Här har jag ganska mycket kvar, här har jag gjort... Ja, alltså, här har jag gjort väldigt mycket. Ni ser här nere till höger också, då pekar jag verkligheten. Vänta, där. Längst till höger där ser ni. Där det står något på L. LED Suggested LED Power 20. Där har jag alla mysteries, nästan alla artifacts och några wealth kvar. Men ni ser hur mycket det är. Och alltså man kan ju tänka... Alltså i vissa spel, då blir det bara för mycket liksom så här. Man orkar inte göra allting. Och jag vet inte, det kanske inte jag kommer orka det här spelet heller. Men jag tror att jag kommer göra det, för det här spelet är så otroligt bra. Men det blir så här, det blir naturligt på något vis. Och det är så här. Alltså hur ska jag förklara? Det är aldrig jobbigt. Det är alltid roliga uppdrag. Det är alltid roliga pussel och så här. Allt i det här spelet, verkligen allt i det här spelet, det är så otroligt vackert på något vis. Det är, alltså jag är väldigt imponerad. Alltså föregångaren till det här spelet var Assassin's Creed Odyssey. Och det tyckte jag var sjukt snyggt också när det kom. Men det här är ju snyggare på alla sätt och vis nästan. Eller ja, det är fan snyggare på alla vis. Nu har vi ett litet side mission här jag tänkte vi kunde göra. Du, vad är det för jävla kungarike? Det kan jag ifrågasätta. Det är så här, alltså jag känner inte för att spela main storyn i videor nu. Jag gjorde ju förra videon i prologen så här. Men main storyn vill jag gärna köra själv också, att ni kan köra main story själva också. För jag vill inte spoila spelet liksom. För det verkar vara väldigt bra story i spelet. And as sovereign, I seek a keen ally to secure my strength. Kingdom? This island here? Yes, from shore to shore. My brothers and I came upon this unclaimed land some months ago. Men vad, det är en liten jäkla ö, alltså pytteliten. Sadly, my brothers were drowned in a terrible squall soon after, along with our riches. There was... undrar vem som kan... To you, I offer this arm ring in exchange for my loyalty. Find the ring among the wreck, and you may call a king your friend. A good arm ring can be as important as blood to the heart. Men va? Du är ju ingen riktig kung ju. Okej, en armring skulle jag ligga i vatten? Alltså jag lyssnade inte jättenoga om jag ska vara ärlig. Eller kan det ligga i någon av de här? Det var någonting med att jag skulle hitta en armring åt honom. Hur lätt gör man det då? Det kan man undra. Det brukar vara lite ledtrådar på de här, men jag brukar inte orka läsa dem för det är så mycket text. Normalt. Och här har vi min lilla korp också. Synin. Så man kan, och det kan vara kul att veta, man kan liksom customisa sin korp också. Och sin fågel. Och sin fågel. Sin korp, sin häst och sin båt kan man customisa. Så om jag visar här till exempel, om jag kan få min häst här. Ja, kolla. Min häst... men hallå. Upp på land igen! Min häst har ju liksom... om jag kan gå upp ljuset. Den har ju liksom som... den har målat skelett på sidan så här. Alltså gud vad dåligt det syns. Här ser ni. Det är ju för att den är liksom... customizable. Alltså jag har liksom ändrat hur hästen ser ut. För egentligen var den, såg den inte alls ut så där. Men det har jag liksom ändrat för att jag ville att den skulle se ut så. Och så kan man till och med ha en varg om man vill rida på en varg istället. Jag tog hellre en häst för jag tycker det känns mer äkta på något vis antar jag. Jag vet inte, jag ska testa att ta en varg sen också. Det kanske vi kan göra nästa video. Hur ser det ut att rida på en varg egentligen? Jag har ingen aning. Här någonstans borde den ju vara. Åh jäklar vad djup du var. Där då. Är det hans brorsa? Ja, Presser's Armring. Nej! Vad kul! Det där är en referens till Sagan om ringen. Det tänkte jag inte ens på. För i Sagan om ringen så... hamnar en i vattnet utan att spoila för mycket och hittar The One Ring. Och då slåss de om The One Ring. Alltså så han drunknar inte i Sagan om ringen. Och då säger ju My Precious hela tiden. Gollum säger ju My Precious om ringen hela tiden. Så det måste ju varit en referens. Det måste det ha varit. Får se vad jag får nu då. Amidst the wreckage of your ship. By all that is great, I cannot believe my eyes and ears. Now you are pledged to the kingdom of Northex. Northex.
I will be your first alliance. Your story doesn't add up. Nej. Your past is dubious. I cannot trust a man who lost his brothers so easily and so suspiciously. What really happened? Nothing. The arm ring is mine. Mine. En till sagring i referens. One of the greatest in England. The ring shine has blinded you. Nej. Alltså han pratade till och med lite som Golden tyckte jag. Skullcrusher. Ja, är det jag och mina kompisar här? Det kanske skulle jag tänkt på. Borde inte de kunna hjälpa mig? Åh! Hör ni kompisar, hjälp mig! Eller tänker du vägra? No! Aj, aj! Men klättra ur era båt och kom och hjälp mig. Nu jävlar! The Lord of Norxis. Ja, men jag säger att det är Sagoringen. The Lord of the Rings liksom. Det är ju Sagoringen främst. Alltså det måste ju vara det. Nu fick jag 2 skill points här också. Han här borde vi kunna... Kan vi behålla han här som lite... Nej, okej. Okay. Skitsamma då. Nej! Kolla min häst! Vad gör du? Hästen, vad gör du? Håller på att drunkna här liksom. Alltså ni vet, om man dödar kungen av Norseeks, Norseeks heter det va? Då är det jag som blir kungen av Norseeks. Kolla här. Now I am the king here. Ja, men, alltså kan du sitta på... Nej okej, okay, skitsamma då. Du får väl inte vara kung då. Så om jag hade valt det andra alternativet ut... Nej! Nej! Kolla! Vad hände? Vad hände? Vad hände? Nej! Vad? Vad hände? Åh, oh, vilken tur! Jag tänkte, vad har jag blivit av med min häst nu? Men nej, vad, hur tusan dog min häst där? Jag har på riktigt ingen aning. För den höll ju på att drunkna. Tappar en liv av det, eller? Eller var det den där gubben som kastade något på? Nej, ja, alltså, jag vet inte vad som hände där. Okej, okay, nu tänkte jag visa det i alla fall. Vi fick ju precis 2 skill points. Så här har vi skillträdet. För det är så här, du får en skill point och då kan du lägga den på någonting så här. Ska jag gå in och kolla här? Till exempel här. Om jag, den där har jag redan, men då kan jag ta 2 plus i headshot damage. Alltså, när jag gör skada i huvudet. Ursäkta. Och så Predator Bow. Predator Bow. Alltså det finns jättemycket. Way of the Wolf. Ability Damage. Poison. Way of the Wolf. Fire Resistance. Alltså som att bli tålig mot eld. Range Damage. Way of the Wolf. Dane Axe brukar jag inte använda. Alltså det finns så otroligt mycket val alltså. Alltså såhär range damage, så jag, okej, jag använder pilbågen ganska mycket faktiskt, så jag kanske borde ta det. Jag använder det faktiskt ganska mycket. Ability damage är också nice. Assassination damage är bra, headshot damage. Bow to melee link. Alternating between bow and melee attacks between deals extra damage for a short time. Alternating between bow and melee attacks deals extra damage for a short time. Det brukar jag göra. Jag brukar så här kunna skjuta en pil och sen springa fram och hugger sig en gång. Då gör jag mer damage när jag gör det, eller? Om jag fattar rätt. Och det är headshot damage. Alltså assassination damage är också jävligt nice, men det här känns bättre på något vis. Alltså jag måste ju ta den nästan. Nice. Och jag tror, alltså det verkar som att typ alla de här banden går ihop mer eller mindre till slut. För att vart var jag började? Jag började här. Och så om jag gick ut hit liksom. Nej, jag gick ju, den här vägen gick ju. Och till slut kom jag till den gula sidan. Fast jag inte gick ner till den gula. Alltså om ni fattar vad jag menar. Så alla, den röda, gula och blåa mönstren, de träffar ju liksom varandra till slut. Det är ju faktiskt nice. Här har vi en jävla massa onödiga grejer. Och alltså, man kan ju. Alltså det finns så mycket i det här spelet. Här är Bayek Outfit till exempel. Så det ser ut som i Assassin's Creed Origins. Det är ju skitcool tycker jag. Vilka var det jag använde nu då? Det var det jag använde tror jag.
Ja, då är det. Alltså det här spelet är, ju mer man spelar det, ju häftigare det blir, tycker jag. Och just det, jag kan också säga, den här skölden som jag har på ryggen, den såg inte ut så här från början. Jag fick en liksom så här vanlig enkel träsköld. Det var ganska bra, så jag började använda den. Och sen gick jag till min smedja, Gunnar heter han, och så här bara, men jag vill uppdatera min sköld, kan du fixa det? Och han, då gjorde han det. Och då blev den så här. Då var den inte trä längre, nu är det metall plötsligt. Så även om du får så här, ja men en träsköld, så kan det bli metall och sådana saker. Det tyckte jag var skithäftigt. Att det liksom, den blir inte bara bättre, den ändrar utseende också. Så det gillar jag väldigt mycket. Finns det mer man kan säga? Alltså jag kan visa min egna lilla by också lite grann. Det kan vi ju faktiskt ta och göra. Sen ska vi ta och avsluta, tänkte jag. Min egna lilla by i England. Jag har inte låst upp så mycket i byn än, faktiskt. För då måste man raida massor. Jag har inte raidat så jättemycket. Det där var typ min tredje eller fjärde raid, tror jag. Som jag gjort i spelet överhuvudtaget. Jag tror det, typ. Ja, och så är min dator som är seg. Alltså laddningsskärmarna går mycket snabbare för mig på Xboxet än vad det är på datorn. För att jag har snabbare hårddisk på, eller ja, Xboxets hårddisk är snabbare än vad den jag har i datorn. Jag har ju tyvärr så här gamla mekaniska hårddiskar. Till er som inte säger det, ni som inte förstår vad det innebär, så är det ju helt enkelt långsammare hårddiskar. Man ska egentligen ha en hårddisk som heter SSD-hårddisk. Och de är mycket snabbare. Så här har vi Ravenstorp, som är min lilla byrå helt enkelt. Och här har vi The Longhouse, som är, ja men typ så här huvudbyggnaden, kan man väl säga. Have you seen Wallace? Nej, det har jag inte. Och så här ser det ut här inne. Här sitter The King. Ja, ni ser ju, det är jag som är The King. Nej, det är faktiskt inte. Men, ja, det är så här det ser ut i alla fall. Riktigt coolt. Och här inne, längst in här, i mitt lilla rum, mitt lilla sovrum. Så här kan man sova så att tiden går snabbare. Här kan man, i den lilla lådan här kan man få brev från andra karaktärer. Och här kan man ha lite tips från, alltså om själva byn då. Så här, jag skulle rekommendera att du bygger den här byggnaden, kan du fixa det? Typ sådana saker. Så det är faktiskt jättenice. Alltså, som sagt, det här spelet finns till Xbox, PlayStation och PC. Och även Stadia, tror jag. Jag är inte helt säker på den dock. Och nej, låt mig vara. Men alltså jag skulle ju verkligen rekommendera det här spelet till er som, ja, är intresserade av historia. Till er som gillar Assassin's Creed. För alltså det här kan bli det absolut bästa Assassin's Creed som har gjorts enligt mig. Jag har inte kommit så långt i själva storyn, så jag kan inte säga för mycket än. Men än så länge så är det väldigt högt upp på listan. Det kan jag säga helt ärligt. Men hörni, tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här videon. Vill ni se mer Assassin's Creed Valhalla här på min YouTube-kanal, dra like, prenumerera, dra en kommentar också för studsan. Och följ mig som sagt på Snapchat och Instagram. Snap.Kevin på Snapchat, Kevin Official på Instagram. Så hörs vi förhoppningsvis där. Men ha det så bra, så hörs vi i nästa video. Ha det gött nu, hej då!